Tack så jättemycket. God dag, god dag. Jag heter Linus Andersson. Jag är regissör och producent. Jag jobbar med film. Och jag driver produktionsbolaget Lamprey i Umeå tillsammans med Martin Gärdemalm och Amanda Björk. Vi har suttit i Kreators lokaler sedan 2010. Och där så träffade vi David Sandberg, som är regissör och datagrafiker. Och vi har gjort massa reklam tillsammans, musikvideos. Men i början av 2012 så fick David ett jobb som reklamfilmsregissör i Stockholm. Så han flyttade ner hit, men det tog bara någon månad så flyttade han tillbaka. För han hade en idé som var som lät bara helt sjukt i huvudet. David är i Umeå nu, så han kunde inte vara här. Men jag ska ändå låta honom presentera projektet, som är alltså ett crowdfunding-projekt för en 30 minuters film. Varsågod, David. Hey, what's up? My name is David Sandberg. I am the writer and director of a film called Kung Fury, an 80s action comedy about a super kung fu cop in Miami in the 1980s who decides to travel back in time in order to kill Adolf Hitler. What separates this project from a lot of things that you see on Kickstarter is that we've already shot most of the film. And this means that we've been able to put together a trailer that I'm going to show you right now. Hey, you got a permit for those guns? I've got your permit right here. An ongoing shootout at 24th and Northwest Street. I'm on it. He's a kung fu renegade cop. I don't want to hear it, Kung Fury. I've just been to City Hall. You just destroyed an entire city block, for Christ's sake. I quit. Now he must defeat the most evil kung fu master in the world. Adolf Hitler, a.k.a. Kung Fuhrer. Hitler, he's the worst criminal of all time. I need to kill him. I can hack you back in time to Nazi Germany, just like a time machine. Oh no! Too far back in time. This is the goddamn Viking Age. I'm a cop from the future. I need your help. Unspeakable adventures never before shown in a motion picture. Get ready for Kung Fury. Prior to working on this film, I worked as a director for commercials and music videos. And over a year ago, I quit doing commercials and I wrote this script for an 80s action comedy. I was driven by a strong love for the 80s and action movies to create something unique. The 1980s is also my favorite decade. I love how something can be so cheesy and so cool at the same time. It is also very over the top, and that is a perfect fit for this movie. So I wrote the script for Kung Fury, and I took $5,000 of my own money and I just started shooting this film. Whenever I had time, and whenever my friends had time to help me out.
At the start, I did all of the visual effects myself, but as this project has grown, I've been getting more people interested. Right now, we have enough material to create a 30-minute long film that I plan to release online for free for everybody to watch. One can only dream, but if we were to exceed our Kickstarter goal, then we want to look into expanding this into a full feature film. If not, this 30-minute featurette will work as a proof of concept if we were to make a full movie in the future. So why Kickstarter? Well, this film takes place in 1980s Miami, and we've been shooting most of this film here in Umeå, Sweden. As you can see, it doesn't look anything like Miami at all. This is one of the reasons why we've been shooting most of this film on green screen. The other reason for this is because we've been working on a very limited budget, which means that we could not afford to shoot on actual sets. We've been shooting most of this film right here in this office on this green screen backdrop that you see behind me. Here's one example. I could only afford one police costume, so we had to shoot each extra separately and then composite them together for this final shot. And this entire environment is also entirely digital. When I started this film, I knew that I had the skill set required to do it because of my post-production background. Now I need the manpower in order to finish it. With the Kickstarter funding, I will hire a team of visual effects artists who can help me with the post-production of this film. Because pretty much every single shot in this film requires some form of visual effects treatment. So, if you're a 3D animator, or a visual effects artist, compositor, or if you feel that you can contribute to this project in any way that I haven't mentioned, then please contact us at this email address. No man should be left empty-handed. So we put together packages of exclusive rewards for each donator, all from t-shirts and posters to the soundtrack by Mitch Murder and Lost Years. Plus many more rewards that you can read about on the right side of this page. Kung Fury is a very ambitious project. The good news is that we've shot most of the film already. It is currently the funding that is holding us back. We can't finish this movie without your help. We hope that you feel as excited about this project as we do, and join us to create the most epic 80s adventure this world has ever seen. Thank you for watching. Så, David flyttade alltså hem till Umeå och han var här punk. Han fick bo hemma hos sin morsa. Han lånade 7000 spänn av oss för att köpa den här greenscreenen. Det här är när den kom till kontoret i augusti 2012. Han jobbade med ett år med att filma där vi och alla hans vänner har ställt upp och hjälpt honom. Filmen Västerbotten gick in med 100 000, så vi kunde flyga in en bodybuilder från USA, kunde spela Thor. Han fick tag i en 3D-praktikant och de två, Claes heter han, de två sammanställde den här Kickstarter-filmen. Hon släpptes den 26 december nu förra året. Och det som hände när David släppte den här filmen är ju som bara något som vi hade drömt om. Det här är en gammal bild, några dagar gammal, så det kanske har hänt något. På drygt 24 timmar så samlade vi in målet, alltså 200 000 dollar. 1,3 miljoner. Och då är vi uppe i en halv miljon dollar. 3,5 miljoner ungefär. Så hela internet har som delat den här filmen. 15 000 backers, olika människor har gett pengar. Filmen har visats 6 miljoner gånger på YouTube. Och David har fått kontakt med flera av de största agentfirmerna och produktionsbolagen i USA. Hela internet har delat den här filmen.
Om jag då ska beskriva crowdfunding lite snabbt, så är det alltså en plattform där kreatörer kan presentera sin idé och då samla ihop ett startkapital eller utveckla sitt projekt med funding från the public. Och i när man driver ett projekt så har man ofta olika rewards som ni såg i filmen. Till exempel så har vi en $30 reward som man får Blu-ray när filmen är klar. Till exempel så hade vi också en reward på $10,000 som ger en roll i filmen som Kung Furys ex-partner. Och det la vi upp på skämt. Men den rök ju nästan direkt. Så Kung Fury är ju onekligen en hit, men för att trösta er så är vi inte experter på crowdfunding. Och anledningen varför den slog är lite svårt att säga. Vi har inte fått in behandlat all data, men förutom att det är en välgjord och rolig trailer. Och 80-tals retro ligger rätt i tiden, så tror jag att många som har sett filmen har själv en vilja eller en dröm om att göra någonting liknande själv. Och när en fattig ung kille från ingenstans, Umeå, lägger upp en sån här projekt där han har gjort allting själv, så tror jag att det är lättare för folk att donera pengar än om Hollywood hade lanserat det här projektet. Så faktum är att det är många backers som har hört av sig och sagt att ni får inte låta Hollywood adoptera eran idé. De vill alltså att den här talangfulla killen ska göra sin film på sitt sätt. Så vi lever i en rolig tid där industrin måste se vad som händer och för att se öppna ögonen, för att se vad publiken vill se och hur publiken vill se. Så 80-tals retro. Nu på lördag så tar själva Kickstarter-projektet slut, då stängs, då kan man inte donera mer pengar. Så, var är jag någonstans? Och vi kan då med glädje meddela att Svenska Filminstitutet var snabba på bollen. Och de verkar öppna ögonen lite grann, och de har då gett oss ett utvecklingsstöd för att göra långfilmsmanuset. Så vår utmaning nu när det här Kickstarter-projektet är slut är att utveckla långfilmsmanuset och hitta internationell finansiering så vi kan göra långfilmen. Men den stora utmaningen tror jag är att kunna bygga upp en så pass stor produktion i Umeå. Hitta en green screen studio som har högre tak än kontoret och få upp flera talangfulla 3D-grafiker med flera. Men vi tror att vi kan göra filmen så som vi vill ha den, som vi har tänkt göra den. Det tror jag att vi kan göra i Umeå. Så som sagt, på lördag tar projektet slut. Om ni inte har köpt en Blu-ray än, så gå in. Så jag vill helt enkelt säga tack, och om ni har några frågor så får ni gärna komma upp till mig. Eller om ni har några förslag på hur vi ska kunna bygga upp en långfilmskultur i Umeå. Så tack och lycka till med den här kvällen.